Tjena! Nu sitter vi här nere i min hundhall. Den jättestora hallen. Nej, men det är mitt hundrum här nere som jag har där jag tränar hund. Och jag tänkte gå igenom del 2 i hur jag gör när jag bygger upp mitt program. Och hur långt jag har kommit just nu. Och del 2 för mig är rekvisita och kläder. Och det som jag nämnt innan, det är ju ingenting som direkt bara höjer upp programmet. Bara för att du har rekvisita eller för att du klär ut det eller inte klär ut det ska man inte säga. Man säger väl klär upp mig. Så betyder inte det att du höjer programmet. Du får inte mer poäng för att du har en snyggare outfit. Utan det är bara någonting som kanske ger helheten lite mer skjuts i så fall. Men för mig är det jätteviktigt att få möjligheten att faktiskt klä upp mig. Och gå in i en karaktär. Och som ni vet så har jag ju valt pirat. Pirattema. Så jag vill ju vara utklädd till just en pirat. Och jag har inte köpt kläderna än. Men jag har i alla fall tänkt och kollat lite. Och det jag ska ha det är ett par tajtare byxor. Jag tänker kanske ett par svarta. Och eftersom Rut är svart. Och jag vill att hon ens ska synas. Och jag har ju ett par bra de här stövlarna som jag har idag. Men jag tänkte att jag skulle köpa till sådana här skaft ni vet. Med sådana, det som är lite en skaft som viks så upp till. Som är lite pirataktiga. Och de ska jag då köpa ljus så att de ändå går upp lite. Så att man ändå ser och ut bättre när hon gör typ tasstrick och så vidare in till mig. Sen hade jag tänkt att ha en skjort. Bara som är så här krusig fram till sån. Jag kommer inte ha någon sån här väst eller något, det tror jag inte om jag inte hittar någon jättesnygg. Men i så fall ska jag ha i alla fall en vit skjorta tänker jag med såna här krus här fram till. Och då kan man ha en väst på sig med kanske lite röda detaljer i randigt eller ner. Och sen ska jag ha en sån pirathatt som är vikt så. Det är i alla fall tanken. Men jag har ju köpt lite rekvisita. Såklart. Och då tänker ni, varför köper du rekvisita först? Jo, det är av den enkla anledningen att jag kommer lättare på trick om jag köper lite rekvisita. För jag vill ju ha trick som, eller man ska, när man har rekvisitaprogrammet så måste man veta det att rekvisitan måste användas av hunden. Inte vi säger rekvisita som kanske du har på ett par glasögon eller någonting sånt. Det behöver inte användas. Men om det är någonting som du ställer ner, det kan vara en stol eller ett träd eller någonting, whatever. Så måste det användas av hunden. Så därför så tycker jag det är lite roligt och lättare att köpa rekvisita och sen börja titta på lite trick. Och då kan det ju bli så absolut att man köper på sig rekvisita som man sen inte kommer använda. Men det är så helt enkelt. Men jag har köpt ett hjul, ett skeppshjul. Så jävla snyggt, eller hur? Det ska jag ha. Jag har inte bestämt mig än om jag ska ställa det så här på backen. Och hon går upp med tassen på som att hon styr. Alternativt om jag låter det komma upp lite. Det har ju en sån här så jag kan liksom. Så att det kan snurra så att jag lär henne att trycka till. Det har jag inte riktigt bestämt mig om. Men jag vill ha ett skeppshjul i alla fall. Så det har jag köpt. Jag har också köpt den här. Och det är en kista. Och det är den sista som man öppnar bara så här. Så. Det jag kommer få göra det är att i här så kommer jag stärka upp. För den är lite, alltså den kommer hålla. Men för säkerhets skull, för att absolut inte riska någonting. Så kommer jag stärka upp den här i med lite balkar så. Här är trä runt. Så här är det lätt att sätta dit lite extra balk för att det ska hålla. Sen är tanken att jag ska bygga upp här i så att det blir en höjd. Eftersom den här är lite högre här så kan jag ju att det kommer upp lite, i alla fall en liten bit. Och tanken är att när man öppnar denna så kommer de här guldmyntorna synas. Så jag ska bygga upp lite tänkte jag lite så här, lite små staplar. Och sen så klistra, jag tycker om man lägger som en platta och klistra pengarna på och göra några staplar så att de syns. Sen köpte jag en sån här också, en typ av pengapåse, men jag tror jag bara kommer använda de här
mynten också. Så att det är lite olika mynt. Så. Mm. Eller om jag ska ha den här. Den har jag inte riktigt bestämt mig om än. Den här påsen. Men jag har ju mynterna. Sen har jag köpt den här. Alltså hur läcker. Det är ju typ det finaste man har sett. Och det är en sån här. Sån. Vi ska se. Man gör så. Men varför? Vi ska se. Det här kommer jag få träna på, känner jag. Det här kommer jag få träna på. Det är det som är nackdel. Så, det är nackdel med rekvisita. Men det är i alla fall en sån här. Sån. Och så är det som en kompass där i. Och jag tänker typ att jag ska, när jag går med Rut, att jag går med den så här liksom. Och att vi har, att, ja, men att man ser att vi letar liksom. För det är ju efter skatten då. Och sen så, vad heter det, har jag köpt en kikare. En sån, ni vet, som man drar ut så. En enögskikare har jag köpt också. Så det hade jag tänkt ha. Och tanken är i alla fall att på den här så ska jag lägga en typ brun filt. Är tanken. Och som hon kan typ så här krafsa bort. Så jag håller på att lära henne det där tricket nu. Att hon ska typ gräva. Och sen ta munnen och dra bort filten. Sen har jag tänkt, jag ska se. För det är en liten, på här så är en liten sån. Och man kan kanske sätta som ett litet snöre där. Så att hon kan öppna den så. Men det får vi se lite. Eller om det blir jag som öppnar kistan. Men det är också att hon kan stå med framtassarna uppe på kistan. Och det är därför jag ska balka upp den lite så att det blir mer stabilt. Och sen tänker jag väl kanske att jag sätter sådana som jag har gjort innan, sådana stripes här. Så, som gör så att hon inte halkar på den. Och det är vad jag har köpt i rekvisita hittills. Och jag tror att det här kommer räcka. Jag tror inte att jag behöver någonting mer. För nu har jag alltså både en jättefin kompass. Jag har en skitsnygg kikare som går i samma typ stil som den här. Och sen så har jag kistan. Jag har min ursnygga skeppshjul. Och jag har the cashy cashy. Så nej, men det känns, tror jag, som jag klarar mig. Eller... är det så att ni har något tips på vad jag skulle kunna ha? Jag vill inte ha någonting mer som är bauta stort. Som tar för mycket plats. Utan jag vill kunna liksom klara mig någorlunda. Med att kunna bära in rekvisitan själv. Men har ni något tips på någon liten rekvisita som skulle kunna vara kul? Så skriv gärna här nere i kommentarerna. Men så här i alla fall gör jag. Alltså, jag del två kör... val av rekvisita och val av kläder. Och det är bara för att jag ska kunna känna att jag kommer in i en karaktär. Jag kan börja titta på trick som har med rekvisitan att göra. Och jag känner att jag blir mer kreativ när jag bygger in rekvisitan eller får rekvisitan. Då känner jag direkt att jag bara, skitsnyggt liksom. Och så blir jag väldigt peppad. Det hjälper mig att få lite mer fantasi. För jag tycker det är jättesvårt att bygga freestyle-program. Och få den här flowet och fantasin. Och det som jag sa, att vissa får ju då musiken och bara känner hela programmet direkt. Men det gör inte jag. Utan jag behöver ha de här rekvisiterna och grejer för att bara känna, jag ska göra det här tricket, eller det ska se ut så här, och jag vill testa det här. Jag får det av rekvisitan. Så känner ni också att ni kanske har svårt att få in det här jätteflowet bara av musiken? Testa att kanske köpa någon rekvisita och se kanske om ni kommer på någonting mer då. Men så här gör jag i alla fall. Och som jag nämnt tidigare, det finns inga rätt eller fel. Det här är inte det enda sättet, och det är inte det rätta sättet, men så här gör jag. Jättekul att ni har sett fram till hit. Och lycka till med era egna program. Skriv jättegärna här nere i kommentarerna och berätta lite hur det går för er och vad ni gör. Det vore jätteskoj att få följa. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det så jättebra. Hej då!